Fan, den sjukaste resa jag någonsin varit med om. Alltså, John skulle till Portugal idag. Nej, inte. Skulle. Jinx inte. Jinx inte mig. Jag ska till Portugal. Mm. Jag är på väg. Jag ska faktiskt åka John, nu. Okej, men jag säger så här då. John med vänner skulle till Portugal, ska till Portugal idag. Ska. Jinx inte. Använd ett pronom. Nej, Tempus. Det spelar ingen roll. Det som inte får hända har hänt. Först ringer den ena kompisen. Ej bror, vi missar flyget. De har alltså delat upp sig på olika flyg, vill jag också säga. Mm. Bara en sån sak är liksom uppdelat för kaos, kan jag bara säga. Det är dukat för kaos. Det var inte jag som ville dela upp. Nej, men det är skitsamma. Ni har dukat upp er. Och då kan vi också säga då. Då har tre av dem missat flyget. Så de har fått boka om det här flyget för 3000 extra. När en redan igår sa, jag har paraknasat så jag måste hålla i varenda hundring. Mm, då fick jag boka om det här för 3000 till, man bara toppen. Inte nog med det. Sen sitter Anders och John här och skrattar lugnt i båten. Bara, fan vad jobbigt för dem, men vi kan åka om lång tid för vi har planerat. Jag ska faktiskt de ska precis boka Uber. Anders bara, jag har glömt mitt pass. Jag bara, jag hade inte tänkt vlogga idag, men jag bara kände så här. Det här är faktiskt den sjukaste resan jag har hört om. Alltså, är ni sex stycken som åker? Vi är sex stycken som åker. Tre av dem har missat flyget. En är på väg. Ja, en av sex sitter på det där planet som de andra missar. Tre har missat planet. En har glömt passet. En har glömt passet. Och du är på här. Väg. Ja. Snart. Du, kan du ta en video? Jag får stress. Nej. Välkommen till en ny jävla vlogg. Innan John åker så håller jag bara på att packa. För jag och Ivy åker alltså till Öland imorgon. Och vänta, då tänker jag att jag vloggar mer. Vänta. Anders! Ska du inte gå och hämta passet? Ska du inte åka nu, Anders? Han väntar på nu. En är kvar. Han har stress. Så, en är på Anders planet. Bor också i Barkarby. Så han ska till Barkarby nu. Men det är ju på alla fall samma sida. Så jo, det är jo. Skönt. Men först ska han till Barkarby härifrån. Då är det typ 20 minuter. Mm. Och sen från Barkarby till Arlanda tror jag inte det är så lång tid. Nej. Så han hinner. Han är lugn. Mm. Men, jag säger bara, det är det sjukaste jag säger någonsin här talas om. Och jag tänker att jag kommer fortsätta den här vloggen imorgon. För nu håller jag på och packar. För som sagt, jag och Ivy åker till Öland imorgon. Så nu när pappa åker så är du och jag själva idag. Och Ivy är inne i en fas just nu, ni måste hjälpa oss. Ivy äter ingenting, alltså hon vägrar äta allt. Alltså hon vill inte ha någonting. Jag ska nu ha vänta, stress. Så även när vi serverar Ivys favoritmat, hon vill inte ha den. Det enda hon tyckte om igår som hon och åt, ris. Det var avokado och ris. Så hennes bajs just nu är typ gulgrönt. Ja, för det är ju bara ris och avokado typ. Och det här har varit nu i 3 dagar. Så jag börjar bli stressad. Hon dricker fortfarande liksom normalt. Men jag blir jättestressad att hon inte äter. Hon vill inte ha fruktsmoothies. Ingenting vill hon ha. Hej, ska du visa vad du gjorde? Alltså, jag tror att ni såg inte. Men hon vinkade till er nu. Ska du vinka igen? Ska du vinka? Hej. Ja, i alla fall. Så jag är så stressad. För jag blir verkligen skitnervös när hon inte äter som hon ska liksom. Jättenervös blir jag. Men folk säger att det är en fas. Folk säger att det kanske är mer tänder på gång. Jag vet inte, jag ser inga tänder så. Men ja, det är väl alltid något på gång känner jag. Så vet ni vad? Jag ska fortsätta packa här i min lilla väska. Och så tänker jag att vi hörs mer imorgon. När vi väl är på G mot Öland. Så, välkommen till en ny jävla dag. Och jag kan säga så här, 6 av 6 pojkar är nu i Portugal, vilket känns otroligt skönt. Nu kan man äntligen pusta ut efter den där starten på deras resa. Och min dag har börjat helt perfekt kan jag säga. Alltså Ivy sover just nu helt otroligt. Så du vet så här, ingen av oss stör varandra. Hon sover, jag sover. Och sen hon går och lägger sig vid 7. Och sen väcker hon mig typ i snitt 7:30 varje morgon. Och det är faktiskt helt okej. För då är hon vaken 2 timmar. Och sen går vi och lägger oss. Och sen är hennes vaken första typ 4-5 timmar. Och sen tar hon sin sista nap typ 2:30-3. Så är det. Och sen går hon och lägger sig vid 7 igen. Och sen sover hon som sagt ostört. Alltså vi ger henne en sista flaska när vi går och lägger oss typ vid 12. Men that's it. Men idag har hon faktiskt visat lite mer intresse till mat. Så det är väldigt, väldigt skönt. Dock vill hon inte ha välling nu när hon gick och la sig. Så jag vet inte hur den här liksom, näpen kommer gå. Hon kanske bara sover en liten stund. Hur som helst, jag är glad bara hon visar lite intresse på att hon vill äta igen. Liksom. Men eftersom hon har gått och lagt sig så ska jag börja den här dagen på exakt det sättet jag gillar. Och det är alltså fötterna uppe, nyhetsmorgon. Med min air up och typ, jag ska gå och göra en kaffe när jag väl orkar. Men ni vet, att bara få sitta och kolla på nyhetsmorgon och bara få sitta och glo. Alltså det här är en sån dröm för mig.
Alltså det här är sån dröm. Men flyget går 3 och vi ska inte checka in en väska eller någonting, utan jag har bara handbagaget och sen hennes bilbarstol bara. Så att vi ska egentligen, jag tänker att vi är på Bromma, det är på Bromma också, så det är ju ganska nära. Jag tänker att vi åker med flygplatsen 1:15 liksom. Så det är ganska, nej men inte ens det. Nej, 2:30 ärligt talat. Då är vi där vid 2 typ. Ja, herregud det räcker. Då har vi en timme där och vi ska inte ens checka in, så jag tror att det räcker gott och väl. Och sen hoppas jag att den flyget tar 50 minuter och då tänker jag att hon skulle kunna ta sin nap där i mitt knä. Det får vi se. Jag är glad bara resa går bra och vi kommer fram. Då är jag tacksam. Det räcker för mig. Men med det sagt så tänker jag att vi hörs om en liten stund. Jag ska bara börja min morgon med nyhetsmorgon och bara sitta här och mysa för mig själv med egen tid. Det är lyx. Välkommen till en ny jävla dag. Nu kom faktiskt Alexandra som är Ivys barnvakt. Hon kommer och ska hjälpa mig i 2 timmar nu. Bara för att jag ska in och hämta ut några paket nu innan. För jag beställer faktiskt lite typ så här täckjacka och byxa från Kappahl. För typ om vi ska vara ute och leka mycket på Öland så tänkte jag att det ska vi ha med oss. Och det har nu kommit. Så jag måste hinna hämta de grejerna. Det tar lite lång tid om jag ska hämta ett paket där, ett paket där, ett paket där. Med vagn, så jag vill bara ta bilen och snabbt fixa allting. Så då kommer hon och hjälper mig, vilket är extremt uppskattat en sån här dag. Det är någonting man saknar med sitt liv innan man fick barn, tycker jag. Det är det här, att man kunde vara spontan, man kunde bara snabbt så här, fixa saker. Att så här, åh jag ska hämta ett paket, man gör det på en kvart och sen är det klart. Men nu blir det så här logistik, det måste vara planering. Det blir inte samma sak, vet ni. Det är inte lika enkelt längre i livet. Men det går, bara om man har bra planering så går det mesta. Så vi börjar där, vi åker och hämtar ut de här paketen. Vi mot första paketet och det är ett paket som ska hämtas ut på ett ställe som jag aldrig fattar varför de skickar dit, för det är så här, det här är inte ens nära mig, jag fattar inte varför ni skickar hit, men det har de gjort tydligen. Och sen ska jag hämta ut Kappahl-paketet, sen ska jag bara gå bort till en Apple-butik som är här borta, för att jag har min förra iPhone som jag behöver nollställa för Caspian ska låna den. Så det behöver jag också fixa innan vi åker till Öland. För jag har lovat att det inte skulle ta lång tid. Han bara, när tänker du att jag får den? Jag bara, ja när jag väl har tid att fixa den. Ja men typ när. Man bara, ja, vi säger imorgon. Då ska vi bara få upp garagedörren här. Men hallå, så. Okej. Okay. Hej, jag ska hämta paket. DHL båda. 70-13 och 96-84. Klara va? Ja, exakt. Det är 2 paket med samma nummer, därför jag får. Är det samma? Nej, alltså jag menar 2 paket med samma nummer. En annan kund har samma paket. Jaha, okej. Okay. Ja, nej det är Klara. Ja. Säg ditt personnummer. 90-06-11. Stämmer det? Ja. Toppen. Nu har vi alltså hämtat ut de 2 paketen. Ett är från Björn Borg och ett är från Coco Nuts. Och jag är så jävla taggad för att Coco Nuts, det är mitt absoluta favoritmärke om ni ska ha beachwear eller bara så här lyxiga lounge-grejer liksom. Och nu, oj. Och nu har de faktiskt släppt, eller de ska släppa skitfina lounge-set typ. Som jag kan ha råkat få se lite innan de släpps. Och de är helt magiska. Så ja, jag ska visa er sen om jag hinner testa i den här vloggen. Eller gör vi det nästa. Men nu åker snart kameran ner i backen. Så nu åker vi och hämtar det andra paketet. Så förlåt, men kolla bara på de här lägenheterna. Alltså ser ni dem där uppe? Alltså förlåt mig, men det där ser ut som New York. Det ser för fan ut som New York. Jag upptäckte dem bara för typ några veckor sedan och bara, what the fuck är det där? Men sen har jag fått reda på att jag tror att det är ett kontor och sen en studio. Men alltså det hade varit så sjukt om det fanns som lägenhet. Alltså att köpa, för de ser sjuka ut. De ser ut som New York-lägenheter. Jag höll precis på krock om det var det ni undrade.
Så nu ska vi även stanna här. Och här får man absolut inte stanna, för då kommer P-Lisen. Jag har fått böter här en gång tidigare. Men nu är vi jävligt snabba, så vi skiter i att vlogga. Vi hörs då på. Nu är vi klara, jag var jävligt snabb. Ingen p-bot so far, men vi ska också åka härifrån innan vi får den här p-boten. Nu tänkte jag bara beställa typ lunch till mig och Alexandra. Jag frågade precis om hon ville ha lunch och hon sa ja, jag har inte ätit på hela dagen. Och klockan är ändå 11:45, så att jag känner att det är ändå rimligt att vi beställer lunch då. För jag är också skithungrig. Jag är typ sugen på pasta posto. Men jag äter fan, ta mig fan, pasta posto hela tiden. Alltså varje dag äter jag där typ. Men de är så jävla goda och typ prisvärda också faktiskt. Sen på tal om en helt annan sak, förlåt mig, men hur perfekt är min bränna just nu? Alltså jag körde Tanrevel och min kod, det här blir reklam då, räknas som reklam. Men det är inte ett reklamnedslag, men jag måste ändå säga att det är reklam för att jag jobbar med Tanrevel. Men jag vill verkligen nu tipsa om den nya maskinen. Alltså jag tycker jag har fått en så fin färg. Och min kod TANBYKLARA med stora bokstäver gäller fortfarande veckan ut till den 12 maj. Så vill ni fortfarande testa så kan ni göra det. Men det var egentligen inte därför jag skulle säga det här. Men jag är så jävla imponerad över resultatet den här gången. Alltså det har blivit så jämnt, så fint. Jag har alltid gillat TANREVEL, men det är någonting med den här nya maskinen. Den var helt otrolig. Och jag använder färgen som heter Dark Cool, så att ni vet. Skitfin, alltså jag tycker att jag känner mig så jämn och så här perfekt brun. Och jag hade på den i 4 timmar innan jag tvättade av den. Så jag sover inte med, men det rekommenderar jag aldrig att göra. Men jag använder på dekotaget, armarna och ansiktet. Perfekt blev den. För som ni kommer ihåg i förra vloggen så blev ju hon som gör spraytan hos sjuk. Och då är jag så här, men fuck it, då kör jag min TANREVEL ikväll. Och då brukar jag mest köra TANREVEL liksom här och ansikte. Men då var jag så här, nej, nu får jag ta TANREVEL på armar och allting. För att jag skulle ha en klänning på mig, det var därför. Men strunt samma, det var bara det jag skulle säga. Så vill ni i alla fall, så finns koden fortfarande kvar. TANBYKLARA, ger 20% på hela hemsidan. Men som sagt, det räknas som reklam. Så det är väldigt tydligt att det är reklam. Så att man reklammärker korrekt. Hur som helst, nu åker vi hemåt. Eller vi skulle beställa lunch var det ju för fan. Vi ska beställa lunch, jag frågar vad hon vill ha från pasta posto. Vi kan ringa henne. Så, nu ringer vi Alexandra. Hallå? Hej Alex, vad vill du ha? Gillar du pasta posto? Ja, det gör jag. Jag är inte så kräsen med mat. Okej, vad det du ska äta också. Vad vill du ha? Det finns typ pasta bolognese, pasta pomodoro, pasta alfredo. Det finns friterad kyckling. Det finns... Gud, vad finns det mer? Har du Foodora-appen? Ja, det har jag. Kolla pasta posto, vad du vill ha, så beställer jag. Vad ska du ha för någonting? Men jag tar ju alltid en specialare. Jag tar, eller vet du vad, idag kommer jag ta alfredon tror jag. Så det är typ så här en ost och smörig pasta typ med en friterad kyckling. Ja, det hörde mamma. Ja. Ja, men ta bara samma till mig också. Då gör vi det enkelt. Okej, bästa. Jättebra, ja. Jag beställer på en gång. Bra, vi ses snart. Bästa, tack. Hej då. Det gör vi. Hej då. Toppen. Alltså annars brukar jag ta deras pomodoro och sen beställa kyckling extra. Alltså deras friterade kyckling är fucking sjuk i huvudet. Alltså det är den godaste friterade kycklingen jag någonsin har ätit. Alltså den är sjuk verkligen. Alltså när jag säger att den är sjuk på riktigt. Men så, nu ska jag bara stanna bilen så jag bara kan lägga den här beställningen. För man ska inte sitta med mobilen. Don't be with your phone and drive. Och så vidare och så vidare. Men det är inte sjukt att 2 luncher blir 418 spänn. Är inte det sjukt? Jag tycker faktiskt att det är helt jävla otroligt. Jag tycker det är helt jävla otroligt faktiskt. Så, exakt. 500 spänn med dricka. Det är som hittat när man äter lunch i Stockholm. Så, jag älskar att jag precis sa såhär, det är verkligen prisvärt. Men det brukar vara det. Alltså pasta pomodoro tror jag kostar typ 135 kronor. Och det är fortfarande dyrt. Men mot alla andra ställen där en lunch kostar typ 250 spänn så är det relativt billigt liksom. Men jag minns när jag var liten, då kostade lunchen så här. Alltså då var det typ så här 75 kronor, då fick man en tacotallrik. Och man fick ta hur mycket dricka man ville och man fick fylla på tacotallriken. Och det fanns ett dessertbord. Det var bra fucking lunch. Vad är det här om liksom? Då är post och svindyrt. 75 spänn var det, det minns jag så väl. Tal om barndom by the way. Oh my god, jag måste slänga in den här bilden. Mm. Alltså stackars mig, stackars mig. Alltså tell me my mom is a dentist without telling me my mom is a dentist. Det är exakt så. Mamma var alltså, eller mamma är ju tandläkare. Vi var tvungna att åka runt med de här fucking visirhjälmarna. För att mamma var så rädd om våra tänder.
Och alltså stackars barn. Stackars barn. Och jag minns fortfarande hur hård och ihålig den där hjälmen var att ta på sig. Den var så kall och hård och omysig bara när alla andra hade så här fina hjälmar med glitter på typ. Jag tog på mig och bara skulle på hockeymatch tänkte folk. Men nej, jag ska bara cykla hem från skolan. Jag bor här borta men jag ska bara ta på mig visiret. Precis. Alltså herregud. Dock vill jag säga en rolig historia till det. När min syrra fick äntligen ta av sig hjälmen och bara okej, nu får du cykla runt kvarteret utan så ska vi se om du klarar det. Nej, jag tror att det tog 2 minuter. Sen kraschade hon i asfalten och hennes framtand gick av. Och mamma brukar säga det är den värsta operationen hon har gjort på någons tänder i hela hennes alltså, historia av jobb. Så att min syra har egentligen en halv framtand som hon har fyllt i med porslin eller vad man gör. Jag vet inte vad man fyller i med. Men det är faktiskt ganska sjukt. Så att visiret, tänk trots all visir i alla år. Och så var det när hon väl skulle släppa taget om oss. Då gick det åt helvete. Ja, så kan det gå. Men nu åker vi hemåt och tar upp det här från Kappahl. Ska vi se vad vi packar med till Öland. Och sen ska jag försöka visa er det från Coconuts också. Så nu ska vi bara öppna garaget här. Och sen går vi upp. Yeah. En grej vi behöver göra dock, det är att byta sängkläder. För nu när vi åker iväg, då gillar jag sen att komma hem och liksom med nya sängkläder. Och det bästa av allt är att John kommer hem dagen innan oss. Så då kan han bädda, för det är det man hatar. Och så lägger jag det här i maskin, hänger upp det och han bäddar om tills vi kommer hem dagen efter. Perfekt. Oh my god, vi måste se vårt nappstash. Alltså vi har verkligen ett stash med nappar. Kom hit så får ni se på det. Det är verkligen... Alltså kolla, här ligger alla nappar. Och också för att under natten när hon tappar, då vill man ju lätt bara kunna plocka en ny. Så där har vi typ 10 nappar. Och de, tror mig, de ska ligga kvar där. Så det här var det jag beställde från Kappahl. En sån här, ni vet, så här vindoverall typ. Men den ser dock enorm ut. Men det här var storlek 80. Hon har ju storlek 80. Så det får bli bra helt enkelt. Hon får i alla fall växa i den. Så hon kanske inte kan ha den nu. Men hon får växa i kappen. Och sen ännu ett par såna här byxor. Ni vet. Som man bara skalbyxor. Drar jag till sandlådan och sådana saker. Och sen en regnjacka med regnbyxor. Så det blev det. Så det åker direkt med till Öland. Och det här är coconut-setet. Och det här är ju såna här byxor som ni vet som jag bara så här lever i. Nej men alltså dels här ser ni att det är liksom så här små ribbat. Alltså älskar, älskar, älskar. Och älskar liksom att kragen går högt. Jag tycker att det här är skitsnyggt. Och nu ska jag visa byxorna. Det här är verkligen en sån här set som jag kommer leva i. Och jag vet att det kommer släppas i svart. Det här krämsetet och sen en beige färg också. Skitfint. Alltså sorry nu att min hall är liksom kaos överallt. Men här ser ni det. Och jag valde faktiskt byxorna i medium. Jag borde nog ha tagit dem i small. De blev väldigt, väldigt stora. Men jag älskar ju också när de är liksom loose och när benen är långa. Och i toppen tog jag small. Nej men alltså jag tycker att det här setet är to die for. Alltså du vet, det här är ett sånt set som jag bara kommer så här leva i. Och jag älskar tröjan. Älskar, älskar, älskar den. Så fint set. Nu måste jag gå in till Ivy. Alltså Ivy har blivit så mammig så att så fort jag... Det är typ inte bra att jag är hemma. För då kan typ inte Alexandra vara med henne. För då ska hon bara vara med mig. Men en sista sak med de här. Jag skulle verkligen säga det att tröjorna är true to size. Men byxorna skulle jag säga, gå på er vanliga storlek. Utan gå inte upp som... För jag tänkte så här, man vill verkligen ha dem loose. Jag går upp en storlek. Men gå på er vanliga storlek. För att de är igen en oversized fit. Och för mig blir det liksom nästan lite för stort då istället. Då sitter de inte riktigt som de ska, tycker inte jag personligen. Så jag skulle ta smålig tröja och smålig byxa också. För det blir fortfarande oversized. Så det är ändå nice. Men nu ska jag, Alexandra och Ivy äta lite lunch. Och här är kycklingen jag har pratat om. Den är sjuk. Bla bla bla, bla bla bla. Alltså sen man fick barn, man har inget bordsskick längre. Man hinner ju inte dela. Det är bara att sleva i sig det du har. Nu var det jag som höll på att missa flyget. Alltså det var Alexandra som bara, du har inte tänkt att liksom stressa på snart för flyget går. Du låg kvar i sängen liksom. Alltså.
Och sen bara, herregud, mitt plan går om en timme liksom. Så att då kände jag bara, okej, vi måste åka här nu. Och så glömde jag det här nu med logistik och allting. Så herregud, men nu är vi på väg till flygplatsen. Och fingers crossed att vi kommer med det här flyget. Oh lord. Mamma är incheckade och redo att åka mot Öland. Så nu tänker jag, hon är faktiskt lite grinig nu, för det är mitt i hennes näptid. Så låt mig ta den här tiden, så hörs vi när vi väl är framme. Jag och Ivy landat på Öland. Och nu väntar faktiskt en vecka av bara typ ledighet och mys och djur och sommarstugan. Ja, men allt det här. Dock landade vi på ett regnigt Öland nu, men jag hoppas att det snart är förbi, för det ska vara sol. Så det hoppas jag. Så jag tänker faktiskt att den här vloggen är över nu. Jag vet att ni har cravat Ölandsvloggar, och det kommer, så på söndag får ni Ölandsvlogg. Så vi ses om några dagar härifrån, så nu blir det inget mer idag. Men vi ses snart igen, och då blir det som sagt mys härifrån. Hejdå!